I den här uppgiften så har jag två stycken cirklar som är lagda på det här sättet. Och om jag lägger två stycken cirklar som har radien 1 på det här sättet så kommer de att få en yta här mellan de här båda medelpunkterna som täcks av både den vänstra och den högra cirkeln. Och ska jag nu räkna ut vilken den här arean som de här båda cirklarna täcker, så måste jag räkna bort den här ytan som finns mellan de här medelpunkterna. Och det jag har gjort till att börja med innan jag startade inspelning, det är att rita ut en grön triangel och en blå triangel. För med hjälp av de här trianglarna så kan jag räkna ut hur stor den här ytan här måste vara. Och jag börjar att titta på den här gröna triangeln. Eftersom att avståndet mellan de här båda medelpunkterna är en meter så skriver jag 1,0 meter här. Och från medelpunkten ut till randen här så är det alltid radien. Och eftersom att radien är en meter så är den här sträckan 1,0 meter. Och den här sträckan är 1,0 meter eftersom att den är radien på den vänstra cirkeln. Så här har jag 1,0 meter. Och eftersom då vinkelsumman är 180 grader och jag har en liksidig triangel så är de här vinklarna lika stora och de är 60 grader. Så den är 60 grader och den är 60 grader. Så där. Så det jag gör då det är att jag tar och beräknar arean på den här triangeln då, den här liksidiga triangeln. Så jag börjar med att titta på area, grön, triangeln. Så, och då har jag till min hjälp areasatsen. Areasatsen. Som säger det att vi har något B multiplicerat med C multiplicerat med sinus A genom 2. Så den där använder jag. Så jag skriver A triangel, TRI, är lika med då det här B, det är längden på den sidan som är 1,0 multiplicerat med längden på den sidan som är 1,0. Multiplicerat med sinus för den mellanliggande vinkeln som är då sinus 60 grader genom 2. Det här då är detsamma som sin 60 grader genom 2. Sinus 60 grader, det är detsamma som, skriver det här, det är detsamma som roten ur 3 genom 2. Det här ska delas med 2, alltså arean för triangeln är lika med roten ur 3 delat med 4. Och den här arean för den gröna triangeln, den är lika stor som arean för den blå triangeln. Eftersom de går att konstruera på samma sätt, de har lika långa längder och samma vinklar, då måste de vara kongruenta med varandra och då måste areorna vara lika stora. Sedan så ser jag att jag har den här ytan här. Den här ytan, den är lika stor som den här ytan. Som är lika stor som den här ytan. Som är lika stor som den där ytan. Jag kallar arean på en sån här yta för area 2. Och hur kan jag räkna den här arean 2? Jo, det här blir ju en cirkelsektor med vinkeln 60 grader och längden 1 meter. Så den arean för cirkelsektorn, den kan jag beräkna. Sen har jag arean för den här triangeln. Så om jag tar cirkelsektorns area och drar bort triangelns area så får jag arean för den här ytan.
Och jag har 4 stycken. Så sen när jag har gjort det så kan jag ta bort alla de här 4 arerna. Och tillsammans med de här båda trianglarna så har jag då tagit bort den här extra ytan som då räknas 2 gånger. Så det jag gör då är att jag beräknar area för en cirkel sektor. Så. Och arean för en cirkelsektor, den kan jag beteckna som A. Den beräknas enligt följande. Och nu räknar jag i grader. Det är då vinkeln och den var 60 och ingenting annat. Så, vi ska se. Så där. Den är då 60 grader delat med 360 grader multiplicerat med pi multiplicerat med radien som är 1 i kvadrat. Så det här är detsamma som 60 pi genom 360. Det vill säga det här är detsamma som pi delat med 6 meter kvadrat. Och de här trianglarna har ju också enheten kvadratmeter. Så där. Så den här arean A2, den är då cirkelsektorns area som var pi sjättedelar minus triangelns area som är roten ur 3 genom 4. Och det här har ju också då enheten meter kvadrat. Så då kan jag ju också titta på arean för cirkeln då. Area cirkel. Sådär. Och det är ju detsamma som radien gånger pi. Alltså pi multiplicerat med 1 i kvadrat. Det vill säga pi meter kvadrat. Sådär. Så den totala arean då. Total area. Den kallar jag för area tot. Sådär. Den är detsamma som 2 stycken cirklar. Alltså 2 stycken pi. Sedan så ska jag dra bort 2 stycken såna här trianglar. Eftersom att jag tog ju och fick den här arean här 2 gånger. Så jag måste ta bort 2 stycken de här 2 trianglarna. Varje triangel har den här arean. Så det blir 2 multiplicerat med roten ur 3. Genom 4 som ska bort. Sedan så ska jag ta bort 4 stycken såna här arior också. Och de här var och en av de här små ariorna kallades ju A2. Och sambandet för det var ju det där. Så jag ska ta bort 4 parentes pi genom 6. Minus roten ur 3 genom 4. Sådär. Och så ser vi här så får jag då 2 stycken pi minus 2 roten ur 3 genom 4 minus 4 pi genom 6. Sen när jag minus minus så blir det plus. Så det blir plus och så blir det 4 roten ur 3 genom 4. Lika med. Och så ser vi. Vad är det för någonting jag har här? Jo, jag har 2 stycken pi minus 4 pi sjättedelar. Jag kan göra om 2 pi i sjättedelar. Så får jag 12 stycken pi sjättedelar. Minus 4 pi sjättedelar. 4 pi sjättedelar. Sedan har jag 4 roten ur 3 genom 4. Och det skulle vara plus 4 roten ur 3 genom 4. Sen ska jag dra bort minus 2 roten ur 3 genom 4 på det där sättet. Lika med. 12 stycken pi genom 6 minus 4 stycken pi genom 6. Det här är detsamma som 8 stycken pi genom 6. Och så sen har jag 4 roten ur 3
genom 4 minus 2 roten ur 3 genom 4. Det blir då plus 2 stycken roten ur 3 genom 4 på det där sättet. Och så ska vi se, göra om de här bråken så jag får så liten nämnare som möjligt. Jag dividerar med 2 på båda ställen så får jag 4 pi genom 3 här. Och dividerar med 2 här så får jag roten ur 3 genom 2. Och det här då har enheten meter kvadrat. Så svar, arean blir 4 pi genom 3 plus roten ur 3 genom 2 kvadratmeter. Sådär. Och om jag inte tar och beräknar det här så blir ju det här mitt exakta svar.